Igår så pratade vi om samma sak. Då var vi på en konferens som handlade om Identity Access Management. Då började du med att säga att för 2 år sedan pratar man inte federationer. Nu pratar vi federationer. Och vi jobbar med federationer inom Stockholms län. Och vi kommer då från, i det här sammanhanget så kommer vi från Kommunförbundet, Stockholms län. Det är en del av Kommunförbundet som heter IT-forum. Och jag heter Karin Bengtsson, ansvarar för IT-forum. Och jag kommer att inleda och berätta lite grann om bakgrund. Det låter som det låter konstigt, gör det när jag pratar. Det är något fel här. Det ekar ibland och ibland inte. Låter det bättre nu? Bra. Och sen kommer Stefan Svensson från Stockholms stad att berätta om ett projekt som vi har gjort i samarbete med Sveriges kommuner och landsting och resultat av det. Och Björn Söderlund från Lidingö berätta om praktiskt hur har det här gått till i Lidingö. Jättesnabbt, och vi ska vara jättesnabba för vi har 20-25 minuter på oss om ni ska hinna ställa frågor. Kommunförbundet i Stockholms län är en medlemsorganisation, alltså ingen beslutande enhet och IT-forum, utan vi jobbar med samverkan. Alla medlemmar, länets 26 kommuner, Gotland och landstinget, fattar själva sina beslut och genomför saker. Vi motsvarar nästan 25% av Sveriges befolkning, 2,1 miljoner invånare. Det gör att vi får ganska stort genomslag på vad vi gör. För 2 år sedan så fick jag ett uppdrag och det var att se till hur ska vi samarbeta elektroniskt, hur ska samverkan se ut, vad är det för regelverk, vad är det för spelregler och vad är det vi ska förhålla oss till. Vi satte oss ner i en grupp och jag tyckte det var solklart uppdrag och alla andra tyckte att här, hur ska ni råda det här i land. Vi började med att identifiera vad är det för saker vi behöver lösa. Och det har ni som en lista här som heter byggstenar för samverkan. Vad är det som är viktigt? Det slutade med att vi enades om 16 principer. De här 16 principerna för samverkan är tagna politiskt i samtliga kommuner i Stockholms län, på Gotland, och landstinget står bakom de här principerna. Det vi enades om är att all hantering utgår från informationen. All information ska klassas. Vi ska veta vilken nivå det är, som också då säger sen hur ska vi skydda den. Vi har gjort mallar på policy, vi har gjort mallar på klassnings som man kan använda i alla våra organisationer. Nu måste jag stå här så jag kan läsa på lite. Sen enades vi om vad är stark autentisering. Jo, det är en tvåfaktorsinloggning. Vilka metoder man kan använda. Och att vi ska inte slarva med det här. Vi måste ha, precis vad jag sagt hela tiden, vi måste vara överens om dokument, policy, riktlinjer kring det här också. Sen kanske det var det som var det mest nya då. Det var att vi sa att vi ska använda federationer. Och vi ska använda samhällsversion 2. Och att vi alla upphandlingar, när någon av dessa 26-27 kommuner är vi med Gotland, går ut en upphandling så ska samhällskravet finnas med i upphandlingen. Och vi har också ett regelverk för de här federationerna och vi har tagit fram sådana här regelverk. Det finns policydokument som är så att säga naturligtvis levande dokument, för vi vet ju inte riktigt. Vi skjuter mot ett rörligt mål, brukar jag säga. Världen förändras och vi kommer att lära oss mer om det här. Katalog. Man måste ha en ganska hög hygienfaktor på sin katalog. Man måste ha en fungerande katalog. Och så pratade vi signering. Och sen, fast där duckade vi lite lagom så där och sa att signering ska vi utreda. Men där har vi medverkat i SKL som har gjort riktlinjer för signering. Alltså hur ska man hantera signering vid e-tjänster? Det kommer att komma ett cirkulär ganska snart. Och där har vi varit väldigt aktiva. Björn och jag har varit med i arbetsgruppen och försökt få det att bli så praktiskt som möjligt. Och vi bestämde oss att internet ska vara bärare av informationen. Nu tänkte inte jag säga mer, utan nu tänkte jag lämna över den här till dig. Mm. Tack. Stefan Svensson, Stockholms stad, och jag tänkte redovisa lite grann de erfarenheter vi har ur verksamhetssynpunkt och ur processynpunkt, kan jag säga, inte alls när det gäller teknik och sådana frågor.
Och då är det så, en kommun är ju egentligen en diversehandel. Vi har en mängd olika verksamheter. Men det här området som vi har jobbat med nu, det handlar mer om vård och omsorg. Och där har vi ett antal olika organisationer som vi måste samverka med. Det här nationell e-hälsa 2010, det är en nationell strategi som är tagen, som kommer egentligen från Socialdepartementet. Och den omfattar alla kommuner och alla landsting egentligen. Som ni ser här så handlar det om att komma åt information. Egentligen rätt information vid rätt tidpunkt, och den ska vara säkert hanterad. Så det är liksom grundbulten i det här. Och då säger vi måste hitta utgångspunkten för en elektronisk samverkan. Och då kommer vi väldigt snabbt in på federationer. De möjligheter som en federationslösning kan ge. Och vi ser att vi har en samverkan med väldigt många organisationer från kommunens sida. Och inte minst har vi väldigt många privata utförare som vi kommer in på lite mer så småningom. Det gäller både kommuner och landsting, och det ligger i den här valfriheten som många kommuner nu jobbar med, att man ska kunna välja skola, man ska kunna välja omsorgsboende och så vidare. Vi kan säga att i och med att vi har väckt de här frågorna i kommunsektorn så vi har fått ett ökat fokus på informationssäkerhet. Och i det här sammanhanget så handlar det om förstärkt inloggning eller stark autentisering, alltså en tvåfaktorsinloggning. Och det har inte alla kommuner idag lösningar för det, men de här frågorna har lyfts väldigt mycket runt federationer, även om vi inte jobbar direkt med alla kommuner när det gäller federationer. Så här kan det se ut då för en kommun. Vi har en användare i kommun A längst ner som ni ser. Den användaren vill kommunicera med en annan kommun, till exempel Lidingö. En myndighet, till exempel Försäkringskassan. Ett landsting, Stockholms läns landsting. Eller ett stort antal privata utförare inom det här området. Det kan vara stora Aleris och liknande, men det kan också vara små utförare. Små äldreboenden. Och på något sätt måste vi hitta en lösning som är säker och effektiv för användaren. Och då kommer vi in lite mer på det här då. För det första så ska vi kunna kommunicera via internet på ett säkert sätt. Vi ska inte behöva ha olika nät, utan vi ska kunna kommunicera via internet. Vi ska ha en tillit eller ett förtroende i de här, hos de här parterna. Att är man inloggad i en organisation så ska man kunna ha en single sign-on till en annan organisation. Och det är där federationen kommer in. Men alltså tillitsnivåerna här är väldigt viktiga. Vi måste ha förtroende för att vi har rutiner och processer som är accepterade i federationen. Vi har sagt också att det är SAML-protokollet som gäller, och de tester vi har gjort, de baseras på SAML 2.0. Sen kan man ju kalla det för biljett eller identitetsintyg eller behörighetsintyg. Men vi måste alltså se till att det förs över information mellan de här organisationerna i form av den här SAML-biljetten. Så att vi kan identifiera användaren och helst också se vilken roll användaren har och vilken behörighet användaren har. Och det är alltså det här, vem är användaren, vem är jag? Det måste man kunna fastställa på ett entydigt sätt. Men också, vad får jag göra? Vad har jag för behörighet? Vad har jag för roll? Och det måste vi vara överens om hur det här ska hanteras i federationen. Vi har alltså drivit ett antal pilotprojekt nu i regionen. I första hand under förra året 2010. Och
vi har genomfört i regionen med stöd av Sveriges kommuner och landsting, SKL. Och SKL har varit med och finansierat det här. Och då har vi sett att för att det här ska fungera så måste vi skapa de här infrastrukturella tjänsterna. Vi måste ha teknik och tjänster runt federationslösningen. Och det finns ett antal produkter på marknaden. Det finns både open source-produkter och det finns de flesta stora leverantörer jobbar med tjänster runt det här. Men det svåra i det här egentligen, det är att integrera de gamla verksamhetssystem vi har i den här tekniska lösningen. De gamla systemen har ofta ett beroende till interna kataloger eller till egna behörighets-BKS-system som är inbyggda i applikationerna eller i systemen. Och det måste vi kunna komma bort ifrån, för att i den fullt genomförda federationen så ska vi inte ha det här katalogberoendet, utan vi ska få behörighetsinformation i samhällsbiljetten. Då kan man säga att vi ser då att det finns lösningar för infrastrukturen, men det finns väldigt mycket att göra när det gäller verksamhetssystemen. Och här kan vi ju vara lite tuffa när vi upphandlar verksamhetssystem, så att vi ställer krav på att systemen fungerar i en federationslösning. Det här är lite samma sak då, att identitetshanteringen är enklare att hantera än behörighetshanteringen. Och vi har börjat då med identitetshanteringen i federationen. Vi har ett antal dokument som har tagits fram i de här piloterna. Vi har förslag till federationsavtal, till federationspolicy, CIA-policy och så vidare. Det är ett antal styrande dokument som finns utifrån de här piloterna. Vi var ju inne på det här med intjäningseffekt eller vad man kallar det. Vi har också genomfört en nyttoanalys för en i och för sig en begränsad del av det här mellan kommun och landsting. Men vi ser klara nyttor. Och en stor del av nyttan ligger i det här med single sign-on. Att man inte som användare behöver hålla på att logga in i olika system. Vi ser också att man sparar tid i kataloghanteringen. Och man får en säkrare personuppgifter i och med att informationen registreras vid källan, så att säga, om den anställde, om användaren. Vi såg väl att en stor del av nyttan ligger då på kommunsidan. Och kommunerna kommunicerar med ett antal olika aktörer. I den här nyttoanalysen hade vi inte med de privata utförarna, vilket skulle ge ännu mer effekter, ännu större effekter då, totalt sett. Vad är nu nästa steg? Ja, så vi vill jobba vidare med det här runt regelverk, tillitsnivåer och de här styrande dokumenten. Och de är ju tillgängliga via SKL, så att man kan ta del av de här styrande dokumenten. Vi måste ta fram lite allmänna råd och riktlinjer för att hjälpa kommunerna i första hand. Och det kan vara till exempel checklistor eller underlag för att ta fram kravspecifikationer på verksamhetssystem. En testmiljö är väldigt intressant att ha, så att man kan testa olika applikationer, olika organisationer kan använda den här testmiljön. Och det finns tydligen en sån på gång nu, Karin, som kan användas. Undrar om jag har den på eller inte? Ja, den är på. Bra. Vad heter jag? Det finns på Stockholms universitet som man kan använda. Sen måste vi titta lite mer på tillitsnivåerna. Och vi måste komma överens om tillitsnivåer. Och det är skillnad på olika typer av information. Och för vår del baserar vi det här då på en informationssäkerhetsklassning.
Och inte minst är det ju viktigt med spårbarheten i det här. Det här är en schematisk bild. Alla vet väl vad en federation innebär. Men vi har ju en användare som vill komma åt tjänster hos en tjänsteleverantör. Och det kan man alltså göra genom att det finns en part som utfärdar ett intyg, som utfärdar samhällsbiljetten på ett säkert sätt. Och därigenom så kan användaren komma åt de här tjänsterna och är identifierad och auktoriserad via information i samhällsbiljetten. Samhällsbiljetten i sig måste man titta lite mer på, för den är väldigt beroende på olika krav från olika applikationer idag. Ska du fortsätta där, Karin, eller? Nej, nu får vi nog lämna över till Björn. Ja. Nu har vi tappat dina bilder. Du har ja, okay. 10 minuter. Oj, 10 minuter. Tack. Björn Södlund från Lidingö. Där finns jag. Jag tänkte på, nu har vi hört Joni som berättade, nu hon borta, men som berättade om att det här handlar om att få till någon sorts rimlig insats när det gäller inloggning. Vi hör att för kommuner så är insatserna och behoven drivna från skolan, som vi hörde Mats prata om alldeles nyss, och från vården, som Stefan nämnde nu. Och vad landar allt det där? Jo, det landar då hos sådana som mig som inte fattar det här alls. Och då tänker jag också på vad vi pekar för. Thomas som säger att alla kommuner klarar av det här. Och så här borta var det någon som, det är jätteenkelt, skitbra, det kan inte vara så svårt att köra igång. Så det gjorde vi. Vi drog igång 3 piloter. Åtminstone en av dem inom det här paraplyet som Stefan berättade om, för att försöka se om kan vi få till det här på något vettigt sätt. Och jag skulle säga att ni har fel allihop, förutom möjligtvis att de största behovsdrivkrafterna är skolan och vården för våran del, för det är där vi måste få till den här säkerheten. Men det är inte lätt. Den här listan tycker jag är jätteintressant. Det var de här 3 som det kokade ner till som blev piloterna som gick i mål. Vi hade några till på den här listan. Jag vill göra några kommentarer om den bara. Hur svårt kan det vara? Jo, ett av de här systemen, jag tänker inte tala om vilken, det tog ungefär ett år att få till det. Det vet inte jag om det är snabbt och enkelt. Och jag skulle inte vilja säga att det var leverantören som krånglade, utan det tog ett år. En av leverantörerna på den här listan tog en dag att få till. En viss skillnad i insatser och utmaningar. Och det beror på förstås hur deras system ser ut och vilka förutsättningar de har och alla möjliga olika saker. Men lägg till att vi har väl kanske en 20-30 verksamhetssystem till som hamnar i det här ärendet. Mellan en dag och ett års insatser. Det finns också en annan intressant grej som jag tycker. Det är att det här är alla exempel på där vi är kund och köper ett system från en leverantör. Men det är någonting väldigt mycket som jag tycker saknas på den här listan. Och det är det som fanns på Stefans bild tidigare. Den här interaktionen mellan oss och landsting, mellan oss och myndigheter, apoteket, Skatteverket, Försäkringskassan. Ingen av dem finns med här. Varför inte det? Varför lyckas vi inte få till det? Vi bär ju förstås i kommunen en skuld till det, och de vi pratar med bär en skuld. Det är komplext, det är jättesvårt. Och när vi började jobba med det här, det var allt från att ta fram styrande dokument och prata om policies. Det här är inte vår kärnkompetens. Vi är inte federationsexperter ute på kommunen. Vi har begränsat med resurser och vi borde kanske öppna ett dagis istället för att skriva förskola istället för att skriva policies kring federation. Alltså det här är våran utmaning. Vi måste ta fram ett gäng med styrande dokument där vi knappt förstår vad det står i dem. Det är brist på färdiga lösningar. Det finns inte för vår del. Och för de här verksamhetssystemen vi har så är det också en jätteavsaknad. Vi märker också när vi lyfter på locket att det är inte så där en uppsjö av folk som har gjort det här förut. Som vi kan säga att ja, men vi vill göra likadant som de gjorde. Det är ett jättestort problem. Vår egen kompetens. Vi måste bygga upp en otroligt stor mängd kompetens här när vi har fullt sjå och klarar våra andra system. Det här är ni säkert också i era verksamheter. Ändamålsenliga administrationsverktyg. Egentligen är det så att för varje sån här sak vi ger oss in i så kommer det ytterligare plattformar som ska administreras och skötas om. Och det ska vara tekniker och det ska vara folk som ska tycka till. Och, hitta det där är inte så där jättelätt. Det blir mer och mer komplext. De interna diskussionerna om ansvarsfördelningen. Hur många tror ni i verksamheten som jobbar till exempel på, vad ska vi ta, stadsbyggnad som räcker upp handen och säger, jo, men det här med federation, det vill jag gärna ta ansvaret för. Det tycker jag låter jättespännande. Vi lägger det här med stadsbyggnad åt sidan. Översiktsplanen tar vi nästa år.
Och det där är förstås, och då hamnar du på IT eller på någon som inte råkar smita undan tillräckligt snabbt. Och sen de här tekniska utmaningarna som kommer då, så fort vi fixar till en federation så kommer de här paddorna och iPhones och sådär och säger ja, det är jättebra, men jag vill attestera min faktura i telefonen, varför kan jag inte göra det? Ja, det kanske är inte tillräckligt säkert, eller det går inte, eller det är ett sånt system bakom som inte klarar av det. Ja, men då har jag ingen nytta av det där. Då måste jag ju fortfarande sitta och logga in. Vi försöker tillgängliggöra vår mail så att man ska kunna nå den överallt. Ja, det är inte så himla lätt att få till det med säkra inloggningar och kort och grejer när du sitter i Thailand eller vad det nu är. Och mobilsynk och sådär. Och hela tiden så får vi ställa oss frågan, är det här rätt väg att gå? Är insatserna på det här värt det? Det var någon som pratade lite om vad vi kan tjäna för pengar. Ja, för vår del så kostar det här bara just nu. Men vi har ju inte så mycket val, för vi ser ju också att vi får ju bara mer och mer system. Och vi håller ju på att krävera som användare till hur många lösenord vi ska hantera. Men inte 17 tror jag att vi sparar några pengar. Det kommer vi inte göra. Inte i raka, det är inte så att vi får mer att shoppa på IKEA för. Det tror jag inte. Nu låter jag väldigt negativ, men det vill jag inte göra. Utan jag vill bara tala om att det här är utmaningen som händer när det landar och vi ska försöka omsätta det här i praktiken. Det är svårt, komplext och det tar tid och vi behöver hjälp. Och vi behöver ha en bra leverantörsmarknad. Men också att våra medspelare på myndigheter och andra offentliga verksamheter vaknar till och vill också göra det här lika mycket som vi vill. Ja, det var vad jag tänkte säga. Tack. Har vi några... Innan ni går, har vi några frågor? Det finns någon minut för frågor här. Där. Ja, det är jag från Köpenhamn, och grunden till att jag är här idag är precis att liksom erbjuda våra erfaringar och det som vi har hållit på med de senaste 7-8 år. Jag är säker på att jag pratar för Leif och Walter när jag säger att inom Svarmid och sånt, där finns också på internationell plan mycket erfaringar, mycket system, samtycker till utväxling av persondata, så här frågor. Där finns lösningar redan, och det är open source, och det är, ja, vi skulle gärna hjälpa om vi kan. Intressant. Det är precis därför jag är här, för liksom vi har stjålit mycket från andra, och vi skulle gärna ge vidare till andra vad vi har utvecklat de senaste åren. Men det allt vad jag har hört precis nu låter väldigt välkänt. Det är samma problem tror jag överallt. Så det var inte ett fråga, men en kommentar. Får vi ta en kommentar till det? Det är så att det ser väldigt olika ut mellan olika kommuner. Det finns ju väldigt små kommuner i Sverige, och det finns större kommuner som har nästan 1 miljon invånare. Och de större kommunerna har ju ofta lösningar på plats redan. Men de mindre kommunerna har inte ens gått upp på perrongen och stigit på tåget. Så att det ser så väldigt olika ut i Sverige. Och vi måste ju se till att vi kan genomföra det här oavsett om vi är en liten eller stor kommun. För jag var lite sådär kaxig då och säga så här. Igår så träffade jag en herre från Datainspektionen som sa att Datainspektionen faktiskt hänvisar till våra principer när små kommuner ringer. Att här har ni ändå någonting att börja med. Utgå här. Börja här. Har ni fått något stöd ifrån typ SKL, alltså Sveriges kommuner och landsting, som är en övergripande organisation som man skulle kunna tänka sig att man inför den här satsningen bestämmer sig, ja men ni går i bräschen här, ni får stöd med IT-arkitektur och expertis som ni inte behöver i kommunen sen? Får jag lägga in en högst personlig åsikt där? Nej, jag skulle säga så här. Nej, vi har inte så många som kliver fram och hjälper oss, men det är inte så många som motarbetar oss heller, och det är kanske där dilemmat är då, att man vet inte riktigt vilka kan hjälpa oss över den här tröskeln eller vilka vi ska fightas ordentligt med, utan det är bara att det är svårt att hitta rätt. Och jag tycker SKL försöker faktiskt göra det de kan. Men det är inte, ja. Om man läser strategin för e-samhället så framgår det ganska tydligt här med spelregler för samverkan och principer, det står om det, om det läser, och så att man där är man inne i samma banor. Men därifrån att kunna logga in i ett system utan, ja, det är en resa.
De projekten jag relaterar till här, de drevs med SKL som uppdragsgivare, och det fanns en styrgrupp och det fanns en nationell referensgrupp runt det. Men sen har vi inte kunnat ta det vidare, utan vi står ungefär där vi slutade projektet. Men SKL var med hela tiden i det jobbet. Ja, det nämndes ju de här verksamhetssystemen som ni hade, och det är min erfarenhet också att det är där ett av de riktigt stora problemen ligger. Leverantörerna av typiska verksamhetssystem i kommunvärlden vet knappt vad Saml är överhuvudtaget. Så att det, och då är min åsikt, dels kan man naturligtvis driva det här genom att varje gång man pratar med de leverantörerna nämna de här sakerna, men annars är det upphandlingsvapnet som är det viktiga. Varje gång man gör en upphandling så måste man ha med de här kraven. Och nu har jag jobbat mycket med upphandling då, och då får man ofta frågan liksom, vad ska ni med det där till? Det är inte det ett helt onödigt krav ifrån upphandlingsenheten på kommunen? Så att när man gör köpet, det är ju då som man har en chans att ställa de här kraven och verkligen få en verksamhetssystemsleverantör att införa den typen av stöd i applikation som behöver finnas där. För att göra det sen är ofta väldigt jobbigt att knö på leverantören. Jag tror att det är helt rätt. Innan igår, om jag ber Manne komma fram och göra sig redo. Vi har någon fråga till här. Får jag också bara fråga, pågår det motsvarande aktiviteter i andra regioner än KSL? Ja, alltså vi samarbetar och träffar både Skåne och Västra Götaland ganska mycket. Skåne, tycker jag, nu tittar jag på Thomas som också har varit med här, och i det här är inne på samma. Dalarna uppfattar jag väl. Alltså intresset är stort, men det är nog vi som driver det hårdast. Ni har kommit fram med en pilot, testbädd. Mm. Ja. Eller vi har valt, vi först tänkte vara en egen testbädd, men nu har vi valt att vi ska gå på den som man har på Stockholms universitet. Vi behöver inte ha en egen, det är mycket bättre om vi gör lika allihopa. Ja. Mm. Precis, vi hinner med en sista fråga, det är där borta. Och precis. Ja, jag känner igen problematiken ni har med service providers och leverantörer och tjänsterna där väldigt väl. Och man måste undra om det är rätt väg att gå att börja sätta ihop identity provider tjänsten och ut hos kommunerna innan man går på alla de här leverantörer och tjänsterna och försöker få dem att implementera stödet för federativa inloggningar. I mean, vi har börjat jobba väldigt mycket med tjänsteleverantörerna och försöker hjälpa dem på banan i att implementera stödet direkt i deras applikationer för samhälle eller federativa protokollerna, eller att rappa deras applikationer med någon ramverk som kan i sin tur stödja de här federativa inloggningarna. Så det är på tidigt stadium med de här små eller mindre på global skal leverantörerna. Och det är ett lång väg att gå där. När man kommer dit, vilket det är kanske om ett eller två år, kanske ännu längre, då kommer man till fler och fler tjänster som tar en dag eller mindre att implementera. De som tar ett år är de som inte har gjort någonting i federationen nu. De som ligger på steg noll. Jag kan ju tillägga bara hur leverantörssidan ser ut på kommunen. Vi har i alla verksamhetsområden ett par, tre, högst fyra olika spelare som kan lägga anbud på system egentligen. Så det är ju inte världens största marknad vi har att välja mellan. Vi får inte in 10 olika förslag på skoladministrativt system när vi gör en upphandling. Och det gör ju att när man ställer såna här krav och det är, om man är för långt fram, ja, då får man inga anbud. Vad är största hindret? Är det ekonomiskt, är det tekniskt eller administrativt? För att man ska kunna följa frågorna via webben så behöver man prata i mikrofon. Och du frågade, vad är största hindret? Är det ekonomiskt, administrativt eller tekniskt? Min uppfattning är att de är, vad var det, 50-50-50? Var det så vi hade förut som den är? Alla de tre, jag kan, ja, lika stora. Okej, 50-50-50 låter som en bra framgångskoncept. Ja. Tusen tack! Tack så mycket!